Ja, hej igen. Nu är vi ute vid Härnösand. Stället som heter Nordsand. Ska vi köra några rutor här ute. Ska vi se hur det går. Vi börjar filma här vid parkeringen bara för att vi kan inte filma på vägen ut. Det är riktigt snorhart vart än vi går här. Så häng med nu, ska ni få vara med på en frän resa. Så nu kör vi. Fram till ett ställe som vi tänkte liksom slaska iväg några rutor. Tänkte gå runt och reka lite här, får vi se då. Vi har ju en timme på oss ungefär innan det börjar bli skarpt läge. Vinden viser, då blir havet jävligt hoppigt, det går inte hur som helst. Då är det lite is som kommer där, så jag ska prova att dra en ruta där. Sen ska jag ta en bild här. Så det ska bli slutgiltiga då. Så, vi kör på, ska rigga på grejerna innan så går vi ner dit. Så, häng med! Thank you.
kurva. Men det här, han blev ingen bra. Jag tror helvete. Vad hårt det var då. Då blev det även läkt i matten. Nu är det ett schysst hus. Ja. Jag kan hålla kanten här. Därför kan sånt här då. Bli bra nu. Vi fick jävligt bra ljud på. Då är vi liksom på sluttampen av kvällen. Solen går ner precis i den riktningen, rätt ner i vattnet. Nu kör inte jag med några filter och grejer, va? Så. Men det är så pass mörkt nu och sent. Så att det blir bra. Att det ligger på en slutartid på 10 sekunder nu. Då avrundar vi den här kvällen lite. Det blev riktigt jävla bra ljus idag. Det var kallt. Det är fräcka förgrunder med linjerna i isen och alltihopa. Så fick vi någon bild med lite vågor. Men det är ett rev här ute. Så vågorna kommer lite hur de vill. Men det blev faktiskt bra. Som ni ser bakgrunden så fick vi riktigt bra ljus också. Så. Det blev inte så mycket prat, men det var ju på grund av att jag ställde mig framför en sten här och man måste koncentrera sig, annars sätter man sig på rumpan. Vi får höras nästa gång. Tack och hej!